det är väl att berätta att jag måste ha mat, jag har diabetes och ja, jag vet inte om det är därför de är så generösa och går handla åt mig ibland och grejer. Det beror på hur snälla folk är liksom, helt och hållet, och ibland så går det inte alls bra, då har man knappt råd att äta liksom. Jag frågar ingenting, jag skriver på en lapp och håller upp. Så, nej, den som vill läsa det får läsa det liksom, och de som inte vill, de ja, går väl bara förbi. Nej, det bästa som har hänt, det var väl en gubbe som sa att han skulle, jag skulle följa med när han skulle ta ut en hundralapp, han tog ut en tusenlapp. Sånt är alltid kul när det händer, men det händer tyvärr inte så ofta. Det var en gång. Allting är välkommet, man är tacksam för det lilla de har ge liksom, så kan de få hjälp någonting liksom. Det är väl det. Jag heter Marcus Fischel, jag är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och sitter i riksdagens socialförsäkringsutskott. Där ansvarar jag för frågor som rör migration och medborgarskap. Det finns flera skäl till varför man tigger i Sverige, men det är ju så att för det första så har svenskar väldigt mycket pengar i förhållande till hur det är i andra länder. Men sen finns det en marknad i Sverige, i många andra länder är det förbjudet med tiggeri, vilket gör att det lönar sig inte att åka dit för att de får helt enkelt inte tigga där. En väldigt stor del av de som tigger idag är personer från Rumänien och Bulgarien. Det är väldigt ofta romer helt enkelt som tigger på gatorna. Romerna liksom, de, ja, det är bara ni filmar alla skyltarna som är här borta eller tar kort på dem liksom. Det står samma sak som varenda en. Sen så en kompis till med Lina, tar ni kort på hennes skylt. Då ser ni var då alla skyltarna kommer ifrån liksom. De skriver om skyltarna och jag vet inte ens vad som står på dem och sätter sig. Jag anser att regeringen kan göra mycket bättre genom att för det första lyssna till polisen, lyssna till utländska representanter, inte minst från Rumänien, som anser att tiggeriet i Sverige är ohållbart. Det försvårar för dem att kunna integrera romer i sina samhällen. Det är ett jätteproblem när det finns en marknad, för det är inte bara människor som självmant kommer hit och tigger, utan det är också kriminella ligor som organiserar det här. Det finns personer som utnyttjas av andra människor för att tigga här. Ja, jag ser här i trappan varje vecka det kommer en snubbe och hämtar sedelbunt av de där romerna som sitter och tigger liksom. Det är farligt. De brukar tigga. Det finns rapporter som visar att det till och med finns skolor i hemländerna där de lär sig att tigga, och då är det inte helt otänkbart heller att de får organiserade resor till Sverige. Jag är så jäkla desperat att jag vill få in pengar liksom. Så kommer du och ge mig liksom en krona i en kopp och de ser det, då springer de efter dig och då dig i jacken och vill också ha pengar liksom. Så det är mer sådana här tråkigheter de håller på med. Det går inte att svara rakt av på hur tiggeriet fungerar, för det ser väldigt olika ut. Men i väldigt många fall så är det organiserat på något sätt. De granskningar som har gjorts har ju aldrig hittat att det skulle handla om något organiserat tiggeri. Så att det är liksom taget ur luften. Jag vet att Stadsmissionen gick ut i och med Sverigedemokraternas kampanj och förklarade att de inte ser att det här är organiserat i de som möter. Jag heter Anna Rantala Bonnier och jag är socionom. Men jag är en aktiv medlem i Feministinitiativ. Jag tror tyvärr att det är väldigt utbrett med fördomar om vilka människor som är här och vad de gör och sådär. Och det tror jag också handlar om att det är jobbigt för människor att ta in, att folk är så fattiga och har det så pass dåligt att de inte ser någon annan utväg än att tigga i Stockholm. När man kommer hit så har de jättesvårt att få jobb, och det är på grund av språket kan man säga med detsamma. Det är egentligen bara det. Och mitt namn är Artom Oksson och jag är verksamhetsledare här på Crossroads. Crossroads är ett stöd- och rådgivningscenter för migranter och tredjelandsmedborgare. Det är en grupp av personer som har rätt att vara i Sverige, att de söker arbete här. Vad gäller att komma till Europa, det är många som lyfter och tar tåget, men det är väldigt många som flyger till Praia när det är billiga. De som är från Rumänien och Polen, de kommer från, men de kommer i bilar, husbilar. Varför emigranter som har fattigt kommer hit, tänker jag, är för att man ser att man inte har en eller möjligheter i det land som man är i. Jag tror inte att människor kommer hit och tigger i Sverige för att det är särskilt roligt, utan för att man inte ser att det finns en annan utväg. Och det tycker jag också att det är viktigt att hålla i huvudet när man också ser människor som är i den svåra situationen, att det här är ja, på grund av att det är ännu svårare någon annanstans. Edeam am ajuns cu autocarul, deci cu autobuzul. Am un liceu de școală de poliție, examenul luat, dar n-am terminat școala din cauza situației din România. Pentru mine aici foarte greu.
pentru mine în România și mai greu. Vad gäller tiggarna på stan så deras arbete är att tigga få ihop max 70 kronor om dagen. Inte mer än så. Så vi ser att vissa får flera hundra och vissa får ingenting. Vilket gör att de får kanske 1500 kronor på en månad. Vilket är en månadslön i Rumänien för den som har jobb här. Approximativ 100-150 coroane. La nivelul de trai care este în România pentru familia mea personală este foarte greu pentru că în momentul când nu dispui de partea financiară, e foarte greu în România. Personal nu întrebă nimeni despre bani, mi se oferă bani, nu întind mâna, dar în general, pe unii deranjează, pe unii nu. Yo. En del rynker väl på näsan och så där, men de flesta verkar väl mer liksom och ja, tycka synd om, eller vad man ska säga. Det är familj, hela familjen som är här för att tycka. Det är grupper som leds av en Bolibasa som det heter på romanesi, alltså chef. Det finns ingen maffia utan det är släktens ledare som har kommandot i familjen. Han är den enda personen som kan läsa och skriva för att annars är de över 90% av dem är analfabet. Och det är därför de har jättesvårt att hitta ett jobb. Sincer să fiu, nu prea am încercat, dar și dacă am încercat e foarte greu. Nu avem timp să ne uităm după job, că seara nu avem ce să mâncăm dacă nu stăm. Da, este un popor foarte cald și o mentalitate foarte bună. Da, dar nu în sensul care sunt aici. E men massiv de pengă. Nu, eu nu știu. Nu, men de borde kunna göra mer för folk som får någonstans att bo. Det kan de liksom, men det är deras jäkla regler och skit som ställer till ett. Sverige ska ha ett bra skyddsnät så att alla människor har en möjlighet att få hjälp. Så är det ju också om man inte omfattas av det sociala trygghetssystemet som de flesta gör, så hamnar man ju i ett läge där man kanske inte ser någon annan lösning än att tigga. Det är enligt våra mätningar så är det ingen som ägnar sig åt kriminell verksamhet, utan det är ett jobb, vitt jobb, svart jobb, plocka flaskor och allt möjligt som gör. Odată ce nu ești încadrat în societatea din Suedia, altă viață decât asta nu există.